11,64, 4 uppgifter i en uppgift. Det här har någonting att göra lite mer komplicerat än vanligt, därför att vi har två termer i täljaren eller i nämnaren, som ni ser där. Om ni har två termer i täljaren eller i nämnaren, se till att sätta in parentes direkt. Det är jätteviktigt, parentes där. Det betyder att ni ska hantera den där täljaren eller nämnaren som ett tal än så länge. Okej, och sen kan ni väl ta bort parentesen sen. Så ska vi titta. Vi har x där nere, så jag vill bli av med den. Så multiplicerar jag den här med x. Gånger x där och även på höger led. Så den här blir 1. Så har vi x plus 12 är lika med 3x dividerat med 2. När ni är klara med den så har ni, som sagt, jag har fortfarande parentes. Har ni multiplicerat med 2, jag vill bli av med 2, så multiplicerar jag också den med 2. När ni har parentes och multiplikation, ni måste se till att multiplicera till varenda term. Så jag har 2x plus 24 är lika med, den blir x, 3x. Är klara med den, så tar ni, ska vi ta den lite, tar ni, samlar ni alla x, så har vi minus 2x där, minus 2x där, som ger oss x är lika med 24. B. Som sagt, det finns två termer i nämnaren. Så jag har lagt parentes där, som ni såg innan. Så vi hanterar den som ett tal. För att börja med, så det är lika bra att bli av med den också, täljaren. Jag börjar hela tiden med täljaren. Så multiplicerar jag den här. X plus 10. Jag ska bara göra lite mindre. Och här med x plus 10. Jag multiplicerar det. Så skriver jag multiplikationstecken där. Vad händer nu då? Det händer att den här blir 1. Hela den där. I parentesen så har jag bara x där nu. Så har jag 24 x. Jag ska multiplicera in den direkt nu. 24x plus 240. 50 dividerat med 54. Och jag har fortfarande 54 som jag måste ta hand om, så multiplicerar jag den med 54, högerleden, och jag gör med här också, vänsterled, så det blir balans. Och som ni ser, det här blir 1, så har jag 54x är lika med 24x plus 240. Det är lite trångt här, jag gör det på andra sidan. Innan det så tar vi bort 24x där. Tar vi bort 24x där också, så att den här blir 0. Vi behöver inte dem där. Så har vi 30x igen. 30x är lika med 240. Dividerar man dem båda med 30. Så att vi har bara x som är kvar, så har vi 8. Den här blir 1 och det blir 8. Se nu då, och det står här y plus 4,5 dividerat med y är lika med 28 dividerat med 10. Det är exakt samma som a. Skillnaden bara är att det är y och naturligsiffrorna. Så den här är parentes. Så tar han om den. Vi börjar med multiplicera med y. Så att vi blir av med y där i nämnaren. Så har vi y plus 45. 4,5, förlåt. Jag skriver fortfarande i parentes. 28 y dividerat med 10.
varför det, att jag vill behålla parentesen, därför jag har fortfarande den här 10 som jag vill bli av där. Så har jag 10. Då har vi 10 i, multiplicera in 10 till varenda term, plus 45 är lika med. Den här blir 1, så har vi 28 i. Och då, 10 är det minst, 10 i är det minst, så jag vill göra den till 0, så minus 10 i till båda leden, så har vi 0. Där så har vi 45 är lika med 10 i. Han är 18 i, förlåt. 18 i ska det vara. 18 i. Så dividerar vi med 18. Dividerar med 18 så att vi får. Så har vi, om det är 9, 9 dividerat med 2. Om det är 9, 5 dividerat med 2. Så 5 halvor, om jag vill göra med 9 där nu då. Så har vi 9 där. I, eller i är lika med 2,5. Om ni vill svara på decimal. Men det räcker med bråktal. Och då har vi d. Skriver jag här d. Zeta. Zeta minus 7,5. Är lika med 12,5. Dividerat med 10. Och då, exakt samma som B, som vi har gått igenom innan, så skriver jag parentes där. Jag behåller den så länge som möjligt. Och då har jag den här, så vi kan väl börja med den. Multiplicerar vi Z med, eller täljaren med Z minus 7,5. Och vi gör också på andra sidan. Täljaren med. Z minus 7,5. Då har vi hela bunten. Som blir 1. Så har vi Z. Är lika med. Jag skriver nu. 12,5 Z. Minus. Vad blir det? Ska använda min räknare. Minus 93,75. Dividerat med 10. Alltså den här gjorde jag nyligen. Och då multiplicerar jag hela med 10. Hela den här. Och det här med vänster led. Då får jag 10 zeta är lika med. Den här blir 1. Så 12,5 zeta minus 93,75. Och kanske det är konstigt nu. Men därför jag har den här nu. Så vill jag inte flytta den. Jag har den här. Vill jag inte flytta den. Men om du vill flytta den så blir det positiv. Det är samma ändå. Men jag gör det här. Positiv 93,75. Jag gör på det sättet som ni tänker. 93,75. Och sen ser ni att den här är mindre. Den här är det minst. Så jag kan göra också minus 10 zeta. Minus 10 zeta. Man kan göra allting på en gång. Den här blir 0. Den här och den här blir 0. Och så ser ni att den som är kvar på höger led blir 93,75. Alltså positiv. Och sen vi har 2,5 zeta. Och då dividerar vi med 2,5 för att bli av med 2,5. Båda led igen. Så hoppas vi att vi får zeta snart. Zeta är lika med 37,5 säger min miniräknare. Som sagt, det finns olika sätt att räkna, men jag valde det här sättet att räkna.